Ikväll i Stockholm Arlanda. Mina damer och herrar, ni som ska åka till Tampere. Ert flygplan mår i nuläget inte så där himla bra. Jag måste nästan ringa och kolla, för det kändes som jag hade väldigt lite att göra idag. Jag tror man missat mig någonstans. Vi har lite problem med våra incheckningssystem i DIS 3 och 4 och 5 och 3. Ingenting händer. Hej då. Fan, det är jättebra nu att komma av. Det är som ett kliv i bröstet på när man ser att hon har så jäkla ont som hon har. Jag hade medhörning och jag tror jag ser personerna här också. Så att... morsan och hennes väninna, kommer jag säga. De har varit på Imalaga en vecka. 40 grader varmt och skönt. Jag bor ju själv i Flen, så jag åkte från Flen och hämtade brorsan i Västerås. Men sen ska vi åka till Västerås och måste handla lite mat på Ica Max. Och sen ut till Skulting och 2 mil utanför. Och med brorsan till Västerås igen och sen bränner jag till Flen. Så det är en fin hämtning. De har ju landat 15.40 från Malaga, så de lär väl komma när som. De får väl väskorna först antar jag, så de kommer i fullrustade. Jaha, nu är hon. Hallå! Hallå! Idag ska Jackie åka till Malaga till sin farfar. Och hon ska åka alldeles ensam. Det är första gången jag själv åker utomlands. Och det är väldigt, väldigt spirrigt. Det ska bli väldigt kul, men jag är inte nervös. Hej, hej. Vi får se om jag har alla. Jag vet inte om jag fyllt i allting rätt där. Ja, det var en hel del. Då så. Då kommer de och möter henne precis vid informationen. Ja, det är naturligtvis jättenervöst att släppa iväg henne alldeles ensam. Det kommer gå bra. Så jag bara ringa om det någonting. Jag kommer sakna mamma lite. Ja, jag kommer sakna Jack jättemycket. Det här blir tufft. Ja, det är klockan 4 på morgonen. Dags att börja jobba. Det känns... Tonen har varit bra idag faktiskt, men andra dagar är inte lika roligt. Evelina är trafikassistent och jobbar med att checka in och boarda passagerare. God morgon! Allt bra? Jo, det är bra själv. Jo då, det var det bra. Tonen har varit pigg. Att jobba så här tidigt, det är väl... Ja, alltså jag är så van så att... Knepet är att sova 4 timmar. Då är man fortfarande pigg. 6 timmar är värdelös, för då kommer man knappt i sängen. Så 4 timmar, det är knepet. Jag har glömt mina skor. Så men nu har jag dem. De låg i servicedisken. Så! Hej! Hur mår du? Nu ska jag sitta på Nis till att börja med. Sen har jag den gaten. Sen verkar det inte som jag gör så mycket mer än att ska ha en Oslo-gate. Jag måste nästan ringa och kolla, för det kändes som jag hade väldigt lite att göra idag. Jag tror man missat mig någonstans. Hej, hej! Ja, vi ska hämta morsan och hennes väninna. De har varit på Imalaga en vecka. De väntar utanför. Var det skrid i, vi skulle landa på Terminal 2, men sen frågade vi, då var det 5. Det blir aldrig som hon har tänkt. Ja, men det här är inte utomhus, vad hemska. Ja, vad jobbigt då. Oj! Har du gått en mil snart? Ja. Då var det inte Terminal 4 parkering.
Ja, först. Tvåa hade du skrivit, det var ju femma med SAS. Jag vet inte. Jag ska hämta en sån. Tjena mors, tjena mors. God morgon. Kenneth är flygvärdinna och ska flyga till Split i Kroatien. På kabinpersonalens morgonmöte bestämmer kabinchefen vem som ska göra vad på dagens flygning. Jag skulle nog gärna gå tvåa med cateringen. Mm. Det kan vara kul. Mm. Om det är okej. Det går bra. Ja. Självklart. Toppen. Ett gäng modebloggande tjejer ska också åka till Kroatien. Alltså kaffe känner jag innan man är människa. Alltså, hur många har växlat? Bara du? Vi ska till Kroatien och segla en vecka med en jättefin båt. Sola, bada, segla. Festa. Förhoppningsvis se delfiner. Hej! Hej! Vänta, vi vill checka in tillsammans. Ja, det vet jag. Det räcker med alla pass. Alltså. Ja. Ta alla passen. Kom, kom, små kycklingar. Yeah. Jag kan nu börja bli övertrött. Jag vill ha kaffe. Kan du följa med mig här då? Mm. Tack så mycket. Jag följer med bort till security. Då. Och sen får inte jag följa med? Nej, det kan bara följa med fram till security. Sen får du inte följa med. Okej. Okay. Då kommer du vara med nu hela tiden. Ja, jag är med när jag överlämnar till flygvärdinnan då. Alltså, du sitter där till planet går då? Ja, jag är med hela vägen. Ja, jag är inte bara orolig. Nej. Då ska vi säga hej då, ja, gumman. Ja, du måste kramas. Mm. Hej då. Fan, det är jättebra nu, gumman. Mm. Jag ska dig. Då kan du följa med mig nu. Du kan gå före där. Varsågod. Hej då. Hej då, gumman. Hej då. Det går absolut att resa bekvämt och snyggt samtidigt. Men man kanske inte behöver ha stilettklackar. Eller? Man behöver det. Ju högre desto bättre. Jajamän. Mm. Vi måste ta en bild också innan vi åker. Woo! Jag har lite huvudet. Oj, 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 oj. Nu kommer vi igång. Lite mer jobba här nu. Jackie ska resa till Malaga för att hälsa på sin farfar. Hon kommer att flyga ensam för första gången. Hej. Jag heter UM som du heter. Jajamän, bra tack. Vad heter du då? Jackie. Hej Jackie, ska du flyga lite? Ja. Här ska du sitta Jackie i den här stolen. Känns det bra? Ja. Det känns lite läskigt att flyga själv och så, men det är ändå kul. Jag tror jag kommer sakna min guldfisk väldigt mycket. För att alltså, han är en jättebra vän och liksom så. Jag kommer definitivt att sakna mamma. För terminalkoordinatorn Sara börjar morgonen med datorproblem. Det är lite problem, vi får inte igång incheckningssystemet för de här två datorerna. Det är bra under morgonen. Det innebär ju för att snäden får stå i längre köer så att vi bara kan ha en disk appen. Ringt till sådana här nummer som ska vara journummer. Men de ligger väl och sover då. Jag fick ett mobilnummer som jag skrev. Ja, hej! Jag heter Sara, ringer från Degaro. Vi har lite problem med våra incheckningssystem i DIS 3 och 4 och 503. Ingenting händer. Båda datorerna.
datorn är det två kablar som är lösa. Men jag tänkte om jag kanske pluggar in dem någonstans så kanske det funkar, men jag hittar inget hål. Ja, nu börjar det bli kö också. Men vad är det för ställen som sitter där? Men det är de här. Ja, nu ska Jasmin väcka här nu. Under tiden som Sara försöker lösa problemet växer köerna till incheckningen. Tror inte du heller har så stor koll, va? Eller? I Stockholm Arlanda efter pausen. Ja, det hade varit mycket bättre om man hade varit försenad. För han hade lite mer tid på sig att leva om man nu ska starta. Har du ryckt ut många så kablar idag? Men jag har inte tagit ut någon kablar. Jag försöker koppla in bara. Ja, men. Lite rockerstil, lite syntstil eller lite indiepopstil är det jag har gillat att ha. Fan, det kanske man ska göra innan man drar, ja. Ett gäng modebloggande tjejer ska flyga till Kroatien för att segla. Link, kom igen nu. Åh, herre. Ska vi gå på semester nu? Ska vi skita i det här? Ja. Sådär, varsågoda. Hej, tack. Nu går vi. Cool. Men kolla för Petra. Liksom. Fast jag kommer inte in. Jag får se till honom. Sånt ska man inte göra innan man går hem. Men Robban, välkommen! Det går inte att lösa. Terminalkoordinatorn Sara har datorproblem i incheckningen och får hjälp av Robban som är systemansvarig. Fungerar det där nere? Fungerar, jag har inte hört någonting. Fungerar gaterna? Ja, det måste de göra. Så fungerar gaterna och inte check in, då är det en inställningsproblem. Fungerar det inte där nere, då är det ett systemfel. Det är konstigt, det funkar ju inte. Ja, men jag har inget vis om det funkar igår den heter. Min dator fungerar också igår, men jag har inte gått. Hej, det sa den. Nu vet du väl, det är ju datorer vi jobbar med. Hallå? Ja. Hej, jag undrar bara ifall Sita fungerar där nere. Ja, det gör det. Ja, men gud vad bra. Ja. Tack, tack. De här är ju inställda på att vara på check-in. Mm. Där nere är de inställda på gate-funktion. Nu! Mm. Kolla! Det är en ren inställningsgrej alltså. Support-killen. Ser du nu att det funkar? Fråga vad han heter istället för att säga support-killen. Jaha. Men det är ju Sara. Ja. Ja. Gud, jag ska vilja ha ett namn. Vad heter du för något? Dennis. Nej, Dennis har jag. Men vill du göra det? Men alltså, då måste det ju vara en kabel som är ute. Det behöver inte vara en kabel som är ute. Nej, men det är bägge datorerna. Jo, men det är ju samma kabel som är ute. Vad men det tror finns du? Inget hål till den kabeln. Nej, men då får vi göra ett hål. Ja, vi löser det. Det skulle mig som är boka. Går det bra här då? Ja. Fått lite fika och äta. Mm. Åttaåriga Jackie är på väg till Malaga och flyger ensam för första gången. Ska du prova hur det känns att sitta som flygvärdinna här då? Mm. Ska du hälsa passagerarna välkomna med i hörluren också? Är den här? Ta bara den. Så låtsas du prata i den där då. Det är bäst att du inte väcker dem som sitter och sover. Så säger du hej och välkommen ombord. Hej, välkommen ombord. Ja, det är jättebra det. Det kunde ha varit någonting, va? Ska du bli flygvärdinna? Kanske. Kanske, du har inte bestämt dig riktigt. Nej. Vad ska du hitta på här i Spanien nu då? Jag var hos min farfar och jag ska ju bada såklart. Och så bada ännu mer och så lite mer bad och så. Du, man blir lite avundsjuk på dig, ja. Men du, då har jag ett jättebra förslag nu när du är färdig flygvärdinna nästan. Att jag kliver av här istället och så åker du tillbaka på en gång. Så går jag och solar på farfars altan och ligger och badar hela veckan istället, eller? Nej. Inte? Och tackar så mycket för att du ville flyga med oss idag. Ja, följa med dig till din sola då. Så får du fika vidare med dig. Jag flyger väldigt mycket och reser väldigt mycket så att jag har fått en resande livsstil där jag har allting perfekt. Och då är det ju proteindrinken som är väldigt viktig i och med att flygmaten är fruktansvärd. Skål! Nick Söderblom bor i Hollywood och jobbar som personlig tränare åt många kändisar.
Pierce Brosnan är en utav dem, AJ från Backstreet Boys, Olivia Newton-John. Ja. Vilken terminal är det? Terminal 5. Annan stoppet. Jättebra, tackar. Det är så smidigt att ta tåget. Låker alltid. Det handlar om smidighet. Aj. Fransk plats, finns det? Vi ska se om vi kan ordna. Sådär. Gaten här blir nummer 4. Jag fick slänga min body lotion, mina hårprodukter. Så nu får vi gå och shoppa lite mer lotion. Det finns alldeles för mycket. Men man är ju ändå en kille, man är ingen liksom. En tjej är ju en, som man säger i USA, en collector. Män är ju mer hunters. Så man går in i en affär så kollar man runt. Och sen så bara tar man en grej. Och sen hoppas man på att det är bra. Det är tid. Tyvärr, det hade varit mycket bättre om man hade varit försenad. För de har lite mer tid på sig att leva, om man nu ska starta. Jag väntar på min mamma Anna och min äldsta dotter Enja. Som har varit i Köpenhamn i 2 dagar. Jag väntar på min lilla syster. Som är första gången kommer till Sverige. Hon kommer från Teheran. Vi väntar på min dotter, min syster. Som kommer med Philadelphia-planet. Och hon har landat och vi undrar varför hon inte kommer. Vi tycker att hon är blomma själv. Så det är det minsta hon kan få. Vi köpte 2 rosor lite akut här. Nej, nu får hon komma snart, eller? Det är precis som man har träffats igår. Tiden har ingen betydelse. Man ser inte ut som danskar heller. Nu när jag är i Sverige så kommer jag hänga med kompisar och träffa familjen och äta kräftor. Hej då! Där kommer de! Enja! Vi var på Tivoli igår i över 8 timmar och hade väldigt, väldigt, väldigt roligt. Så vi har haft så kul. Och så har vi gått på Ströget och shoppat. Och hon är proffs på att shoppa. Så det har blivit jättedyrt. Men vi har haft hemskt kul. Alla klara? Ja. Hej så länge. Hejdå. Jag misstänker felkoppling. Nej. Har du ryckt ut många så kablar idag? Men jag har inte tagit ut någon kablar. Jag försöker koppla in bara. Sara kämpar fortfarande med att lösa datorproblemen i incheckningen tillsammans med Robban som är systemansvarig. Så här då. Vi sätter på boardingkorten på rätt ställe först. Man har ju satt in boardingkorten av 4 olika slottar på baksidan. Man har satt den, de sitter väldigt nära. Så den ska ligga på den översta och då på den under. Jag hade nekat även om det var jag. Eftersom hon inte går ändå terminalkoordinat så jag kan inte hålla på att sätta boardingkortet fel. Liksom. Så. Tack för hjälpen, Robin. Bra jobbat. Du har det ju. Han som löste det. Snacka om att vara ödmjuk. Hej, tjingeling. Hej då. Hej då. Hej då. Börja med den där bak, ja. Alltså fixar vi det. Ja. Då ska jag gå bak igen. Ja. Hejdå. Hejdå, syns ett gäng modebloggare är på väg till Kroatien. Flygvärdinnan Kenneth jobbar på samma plan. Hej, välkommen. Hej, hej. Fan vad skönt. Gött. Blind. God morgon mina damer. Vi bråkar. Flygtiden, ja, den beräknas till cirka 2 timmar och 40 minuter.
Vi borde nu förbereda för start och be det därför placera. Har du varit i split förut då? Nej, det är inte bra förut. Är det sant? Mitt förhållande till mode. Jag tycker att jag har koll. Kom igen och kika. Nu är det yacht week. Ska du följa med på båtarna? Ja visst. Hallén. Fråga kabinchefen om jag får vara kapten. Förut har det varit så att chinos har varit mitt så hatplagg. Jag tyckte chinos har varit så jävla ful. Ja, nu blev ju chinos trendigt helt plötsligt. Och tror du inte att jag kommer på mig själv och går och köpa ett par chinos? Det har varierat lite. Jag har gillat lite rockerstil, lite syntstil eller lite indiepopstil är det jag har bara gillat att ha. Nu kör jag nog någon form av egenhändig kombination, jag vet inte. Vi syns lite senare då. Jag hoppas vi. Ja, jag har skål. Skål. Skål tjejer. Så då var vi framme då. Ja. Vi får se om det kommer några mätare här då. Jag såg en. Fint att du är här. Ja, det känns bra. Mycket bra. Mycket, mycket bra. Det känns väldigt kul att jag har fått träffa min farfar och att jag ska få vara med honom i en vecka. Det kommer kännas jättebra. Min kollega är på ett highload-uppdrag. Det är att vi har en speciell lastbil som vi kan höja upp flaket till flygplansnivå då, där vi kan ta ut passagerarna. Emil och Elias är brandmän med sjukvårdsutbildning. De har fått larm om att en passagerare på ett ankommande plan är mycket sjuk och behöver hjälp med att komma av planet och in i ambulansen. Jag har ingen aning vad det är för fel patienten nu. Stod bara att det var trauma, så det kan vara vad som helst. I Stockholm Arlanda efter pausen. Fråga mig inte hur, men alla ska landa på samma gång. Vet du någonting om patienten? Ryggskada? Ja, okej. Så vi går in och kikar hur det ser ut. De var jäkligt part i början. Men nu när jag gick igenom kabinen så slog de och sov allihopa. När de blir lite mer erfarna så kanske de orkar hela resan. Nick jobbar som personlig tränare i USA. Jobbet gör att Nick måste flyga mycket, något han har svårt att vänja sig vid. Normala fall när jag flyger till USA så gör en liten research där jag kollar upp flygbolagen. Bokar ofta bara med flygbolag som har nya plan. Där jag då kan gå in på till exempel Boeing och se när de faktiskt levererade det här speciella flygplanet. Det finns ju vissa modeller som jag helst flyger då, till exempel Boeing 747-400. Det är ju inte mer än typ högst 12 år gammalt normalt. Och då tycker jag det är inom gränsen, typ 10 år äldre än det. Det finns plan som flyger idag som är kanske 25 år gamla. Det har gått så långt så att man bara tittar på folk som ska flyga med just på det här flyget. Och ser de här människorna ut som att de ska dö. Så illa är det. Det är ju sån rädsla som byggs upp. Men nu när jag kom in här, nu ska jag kolla på flygvärdinnorna. Piloterna brukar få ta en koll på dem, se hur de ser ut så att de inte är överviktiga. Så att de har kanske anlag för hjärtattack eller något sånt. För då kommer jag gå rätt genom in och ta över pedalerna.
Har ni fått vad det är för någonting? Ryggskada. Brandmännen Emil och Elias ska hjälpa en sjuk passagerare att komma av planet och in i ambulansen. Brandmännen har med sig en specialbil som kallas Highloader. Highloadern har en hiss som man använder för att direkt kunna få ner passagerare från planet. Ja, det är en stretcher. En eller två? En stretcher. Då tar vi den i bak med en gång med Highloader. Stämmer. Vet du någonting om patienten? Ryggskada? Ja, okej, ja. Det jobbigaste med de här grejerna är att man inte vet vad patienten har för fel. Så ibland kan det ligga hel gipsvagga liksom. Så man, det är lite jobbigt om man inte vet. Så vi går in och kikar hur det ser ut. Jag väntar på min kompis Giacomo från Italien. Vi är goda vänner sedan lång tid tillbaka. Vi ska åka upp till Västerbotten bland annat, ta en vecka där och sen ska vi vara ute i skärgården. Vad trevligt. Pratar han i mobilen. Ciao. Okej, si, si, si. Vabbè. Lui, sì, c'era... Trovo l'email e te la dico comunque qual è, perché ce l'ho, posso guardare, basta avere un computer tra le mani e lo faccio. Io guarderò le email ogni giorno, diciamo. Il 17, rientro il 17 al lavoro. Oh, pensavo di venire direttamente la mattina con 30. Che le scuole statali, quella sto vedendo io questa cosa. Coinvolto pure il nostro agente di zona lì e c'era. Grazie. Arrivederci. Assolutamente, no, Manchester United forever. bye, ciao. Ciao Colette, ciao, grazie, ciao, buon weekend, bye, ciao. Ok, ben trovato, speriamo. A dopo di questo, no, allora. Hej. Stämmer det bra det där? Ja, jag hoppas jag. Där. Tackar. Ska vi nu kolla dörrarna och piloterna? Frågan är nu, biter de nu in på säkerheten och gör alla de här säkerhetsgrejerna som de borde ha gjort? Eller går de igenom hela schemat? Det är frågan. Som vi ser här nu så är ju planet ganska utslitet. De har inte lackat det här planet på länge, vilket betyder att de inte varit inne på sån jätteservice på ett bra tag. Det här känns ju inte riktigt bra, måste jag säga. Det här planet är åtminstone 15-20 år. Men nu måste jag gå, för nu kommer andra folk på. Ha det bra, vi syns. Hej. Nick oroar sig i onödan. Varje plan som lämnar Arlanda är säkerhetskontrollerat i minsta detalj. Och Nick kom fram välbehållen. Hon har en diskusprolaps. En disk. Okay. Hur ska vi ta ut det på en skopor? Eller för du kan... Nej, jag tror inte. Kan du gå själv? En passagerare fick diskbrock under en vistelse i Turkiet och har varit sängliggande i 6 dygn med svåra smärtor. Diskbrocket har gjort att kvinnan tappat känseln i foten. Emil och Elias måste vara oerhört varsamma när de ska ta ner patienten från planet till ambulansen. Nu har vi tagit upp den i flygplanet. Så ska vi köra ner den för den här lilla fina rampen. Så in i ambulansen och hem till fanen. En diskrock. Jag förstår att det har ont. 6 dygn har jag legat i Turkiet, men så nu vill jag hem. Ja, det är tråkigt. Du får krya på det. Tack så jättemycket. Sköt om det. Åker du med och hämtar upp till fanen? Ja. Det är som en kniv i bröstet på när man ser att hon har så jäkla ont som hon har.
Ett gäng modebloggare är på väg till Kroatien. På planet jobbar flygvärdinnan Kenneth. De var jäkligt part i början, men nu när jag gick igenom kabinen så slog de och sov allihopa. Men när de blir lite mer erfarna så kanske de orkar hela resan. Jag har läst en modeblogg. Jag har faktiskt börjat prenumerera på en modetidning för män. Ja. Åh gud, man blir verkligen avundsjuk alltså, när man ser ut hur skönt det ser ut att vara. Så där ja, då är det bara natt då som passar. Hallå grabbar, hallå. Hör du Persson, nu är det bara 12 timmar kvar när man får gå hem. Härligt, det närmar sig. Det närmar sig hemgång. När man kommer så här på kvällen så sätter man sig in i trafikbilden och så kikar man hur det ser ut. Ankomster, avgångar, personal, trafikläget. Tittar hur det ser ut närmsta 12 timmarna, om vi har några störningar. Kollar helheten. Stockholm här. Hvordan har du det? Var är du min vän? En kort grej bara. Vi har... De här sommarnätterna som vi har här med väldigt mycket charter och fråga mig inte hur, men alla ska landa på samma gång. Nu ska jag gå ut och titta vid en chartergång vi har där det har varit lite stökigt förr i veckorna. Bara kolla att vi har allting där och det som det ska. Skyddsvakten Anneli jobbar också kväll. Hennes uppgift är att se till att det är ordning i alla hallar. Hej! Ja, men nu är på kväll för dig. Hur är läget? Ja, det är bra. Tack. Kolla. Det verkar lugnt. Ja. Det satt några muntra gökar där borta såg jag och tyckte att de skulle starta upp ordentligt innan de flög iväg. Men sådär ja. Ja, men det brukar vara så. Flygrädd eller någonting sådär. Ja, de skyller på det. Men jag tänkte i natt som blir nu. Vi har ju rätt mycket ankomster där va? Och... Ja. Två, tre utav dem brukar ju vara riktigt bökiga. Men vi får väl hålla kontakten, det är inte mer med det. Jag sticker ner till Meja och kollar för att jag blir ju själv där nere snart. Va? De går hem de andra, vet du. Så kan vi väl ha sorgligt under natten. Ja, men det gör vi. Kom ner och ta en kopp om du tar någon före. Ja, men det gör jag gärna. Ja. Men då får du ha det så bra. Det hörs så. Okej. Hej då. Hej. Okej. Yes, okej. PA. Vi har problem på KF488 till Tampere 2255. Har vi inte bytt kära där redan? Jo, vi har bytt en gång, men teknikerna har hittat någon liten defekt på någon motorkåpa. Nej, fan. I Stockholm Arlanda efter pausen. Excuse me. You are blocking the way to the door here. So, if you could just move. I wish not that we can go to a hotel because it's too much. Deras flygplan mår i nuläget inte så där himla bra. Det känns väldigt bra att jag ska få träffa mamma snart. För att jag har längtat efter henne så mycket. Problem på KF488 till Tampere 2255. Finns inga alternativ? Nej, dessvärre icke ikväll. Då innebär det att de här passagerarna som skulle åka till Tampere blir kvar på Arlanda till imorgon bitti. Det är ett impopulärt beslut, men det finns inga att åka med. Hello, har du fått något nytt matnyttigt? Ringa Fokkefabriken. Du, jag tror nästan att jag går upp till gaten. Ja. För nu är det ju... De vill ju... Vi skulle ju börja båda nu nästan. Ja, ja. Mina damer och herrar, ni som ska åka till Tampere, så är det så att deras flygplan mår i nuläget inte så där himla bra. Så det är därför vi inte har börjat båda än. Så fort vi vet någonting mer så ska vi återkomma. It happens every now and then, so it's nothing new to me actually. So I hope I get home still
this night that I can go to work tomorrow morning. Så gör vi så att jag går ner och leker flygplats, återkommer till dig så fort du får något vettigt besked, va? Okay. Är det någon som bråkar eller någonting, då hör av dig till mig. Då är jag. Vill de skälla så får de skälla på mig, inte på dig. Ja. Tack, tack. De tillhör i alla fall ett gäng ungdomar här som går in på T5 nu, som är fransktalande. 5042, jag hade medhörning och jag tror jag ser personen här också, så att... Nu fick jag höra på radion att lite problem med ett ungdomsgäng på terminalen som tydligen har varit lite stökiga och haft trubbel med myndigheterna. Information från polisen också då, så ska vi hålla ett litet öga på dem under morgonkvisten här. Hörrni, det där är inga leksaker, så att, de här ska ni inte hålla på med. Okej, okay, okay. No problem. Okej, okay, so jump off. Okej, thank you. No problem. Man får hålla lite synlighet, men man behöver inte provocera med att visa sig för mycket. Utan man kollar till då, så att man inte triggar upp någonting. Som jag har förstått det, så är det ett gäng som är väg på språkresa. You are blocking the way to the door here, so if you could just move. Deras flygplan mår i nuläget inte så där jävla bra. En kvällsflight till Tampere i Finland är försenad. Stationsledare PA försöker lösa situationen medan resten av personalen börjar gå hem. Jag måste ner och leka alla positioner. Jag slutar nästan varenda en. Så att, jag hör om. Tack, tack. Det får ju inte vara obemannat här nere på trafikkontoret, så att jag måste gå ner när folk har gått hem. Nu är det den här försenade tamperemaskinen bara som vi har brottats med, och den var under kontroll. Så att vill de någonting från motkomma till mig här nere, så får jag köra en andra rullians. Okej, okay. Bra. Tack, hej. Då skjuter de upp 2339 info. More information, ladies and gentlemen, on this flight. Talk to the technicians now. They're giving me 10 more minutes to work on this. Yeah, I'm tired. I wish not that they now announce that we can go to a hotel, because it's too much. It's just too much. I have a long day behind me, so I think there are a lot of other people that I also have. Vi kan inte hålla på så här. Vi är en timme senare nu. Vi måste ta ett beslut, eller? Exakt. Det är bara så. Vi kan inte stå här och skylta upp 10 minuter hela tiden. Nej. Jag åkte från Biskopskulla i Örsundsbro 12:00. Men det är ju försenat. Nu står det ju ingen tid här. Utan hon kommer när hon kommer. Och det är mitt barnbarn Caroline jag väntar på. Men nu börjar det rulla fram. Jag har varit på Kreta i Platanias och hälsat på en kompis. Det känns bra att komma tillbaka till Sverige, för att jag börjar skolan snart. Jag har saknat skolan. Så det ska bli kul att träffa alla klasskompisar. Hej då! Stationsledare, programrang. PA, jag vet att vi har blivit tjatiga. Men det här med 10 minuter hela tiden, alltså. Vi skulle ha informerat för 10 minuter sedan. Ja, vi har OP i andra ändan, va? De håller precis på att kolla manualen. Så ge oss bara ett par minuter till, så ska vi ta det. Okej. Okay. Bra, hej. Han har operation nu, så att vi får höra beskedaren strax. Okej. Okay. Gatepersonalen kan inte göra något mer. De är helt beroende av teknikernas arbete och väntar nu på ett besked. Bra. Tack då. Hej. Ja, äntligen. Då har jag ett glädjande meddelande att vi tänker åka härifrån ikväll.
Tack så jättemycket för att ni har väntat och haft tålamod med oss här ikväll. Hoppas inte förstört allt mycket av era planer. Så nu ska vi då till slut och vi får SAS och Blue One och Stockholm Arlanda. En trevlig resa och hemkomst. Well, I'm quite relieved that I get home now, so it's quite good information, actually. Tack för hjälpen, hörni. Otroligt mycket tack. Ja, tack själv då. Så hörs vi och ses. Ja, det var det. 21, sista kärran just nu. Men det var ju skönt att det löstes, annars har vi haft problem med morgonbitt också. För natten som kommer, kör du då med? Nej, nu går jag av och så går jag på. Vem ska jag leka med då? Du vet inte. Så, min taxi. Så nu tänker jag åka hem, ta en snabb dusch och sen är det bums i säng. Åttaåriga Jackie har kommit hem efter en vecka i Spanien hos sin farfar. Det var första gången hon reste själv. Och mamma Rosmarie väntar otåligt i Arlandas ankomsthall. Jag har varit borta i en vecka. Mm-hmm. Har ni badat något då? Ja, jag badar väldigt mycket. I havet? Ja. Man kunde bada i saltvattnet och vi gjorde våfflor och lite allt möjligt. Det känns väldigt bra att jag ska få träffa mamma snart. För att jag har längtat efter henne så mycket. Mina tankar är bara att det ska bli jätteskönt att få hem med henne. Så att, att jag ska få en jättekram. Och så ska vi bara ägna hela helgen åt att kramas. Den här? Ja, tar vi. Oj, ups. Så, då går vi då. Ser du mamma? Där. Är det där mamma? Japp. Yep. Där. Det är jättemycket. I nästa avsnitt av Stockholm Arlanda. Det är så att det är en trafikledarstrejk i Grekland. Men om man visste om det när vi checkade in så tycker jag då att man skulle kunna sagt någonting. Fint namn du har. Tack så mycket. Du kan väl ta mitt visitkort som du... Absolut. Det landar 16.33. Nu 20 minuter tidig. Nu måste du. Vi kan bli sålla som slavar. Jag tror inte det är så vanligt. Ja, vi dör nog inte. Nej, jag hoppas inte det i alla fall. Om det vore en kanin som visiterade, det vore väl fantastiskt, eller hur?